Hallå hejsan internet, välkomna tillbaka till Conrad och recenserar. Det är dags för mig att återigen ta upp ett sällskapsspel, vilket jag ju gör en gång i veckan i den här videobloggserien som jag har. Ett sällskapsspel som jag visar på hur det fungerar och även berättar om lite annat. Den här veckan så är det dags för ett slags kortspel, ett kortsällskapsspel. Inte ett kortspel som i ett samlarkortspel eller som förra gången när jag recenserade Call of Cthulhu, ett living card game som det kallas för, utan mera sällskapsspelsaktigt kortspel om man får säga. Ett kortspel som är ett väldigt, väldigt roligt sådant, ett väldigt snabbspelat sådant och som nyligen fick en expansion som jag också kommer att ta upp i den här videon. Men grundspelet i alla fall heter där Seven Wonders och ser ut på det här viset. Seven Wonders är ett kortspel då för mellan 2 till 7 stycken deltagare där man bygger upp som en liten stad. En stad som har då naturligtvis ett underverk i sig. Det finns 7 stycken underverk tillgängliga där man kan vara upp till 7 stycken spelare. Men spelet fokuserar som sagt mera på den här staden som man ska bygga upp. Och jag tänkte vi skulle ta en liten titt på nu hur det här fungerar. Seven Wonders kommer, precis som namnet antyder, med 7 sådana här underverk som vi har liggandes framför oss i form av ett medelstort spelbräde. Varpå jag har placerat ett par mynt och även delat ut dryga halvdussinet kort till som då ligger nedanför spelplanen för varje spelare. Som jag ju just informerade er om i min inledning så går Seven Wonders ut på att man ska försöka bygga upp en stad tillsammans med ett underverk. Och just i början av spelet så blir varje deltagare tilldelad just detta. Ett unikt spelbräde som representerar det underverk man kan resa. Men underverket i sig är egentligen inte det som spelar störst roll i Seven Wonders utan snarare stadskärnan. Vilken man då bygger upp med de här korten. Som jag som sagt har tilldelat varje spelare och som representerar olika byggnader. Vilka förser ens stad med såväl resurser som stridsduglighet och poäng. Flest poäng när man har gått igenom spelets 3 tidsåldrar vinner. Och tidsåldrarna, de ser ni representerade här i form av korthögar med romerska siffror på sig från just 1 till 3. Spelarna kommer att alternera mellan varandra genom 6 stycken spelrundor per sådan här tidsålder. Och vad man då gör på en spelrunda är att man samsas om den kortlek som tillhör varje tidsålder. Där varje spelare ges möjligheten att spela ett av dessa kort per spelrunda. När korten tillhörande den första tidsåldern så väl tar slut, alltså efter 6 spelrundor, då går man vidare till den andra tidsåldern. Och så slutligen även den tredje, varpå poängräkning sker utefter hur pass väl och ståtlig man har lyckats bygga sin stad med hjälp av de här spelkorten. Och naturligtvis också huruvida man faktiskt reste något underverk eller ej. Fler detaljer kring spelrundorna samt poängräkning kommer nu härnäst. Men annars går det bra att ta sig framåt i den här videon till min slutplädering där jag då även går igenom vad expansionen Leaders för med sig till spelet. Varje tidsålder kommer som sagt laddad med en sån här särskild kortlek, vilken har gjorts upp i förväg innan spelet sätter igång och vars utbud bestäms av antalet spelare som deltar. När man så sedan sätter igång med den första tidsåldern, då får varje spelare dra 7 av dessa kort, vilket också då tömmer hela den tidsåldern på sina kort. Nu kommer alla spelare simultant att få välja ut ett av de här 7 korten som man har på handen, som man vill spela under den här spelrundan, genom att helt enkelt placera det framför sig på det här viset. Övriga kort som man inte använder lägger man åt sidan, och så gör då varje spelare på det här viset i tur och ordning. När såväl alla spelare har valt ett av korten som man hade på sin hand, då ska man bestämma vad man faktiskt vill göra med det också. Antingen så, först och främst, så visar då alla spelarna samtidigt vad man har valt för kort. Sen får man här välja om man då vill försöka spela ut kortet, bygga den byggnad som står tryckt på kortet, vilket man då placerar antingen ovanför sitt spelbräde eller här i hörnet av spelbrädet, beroende på om byggnaden då producerar eller vad för typ
av resurs som byggnaden producerar. För det finns två stycken resurstyper. Där den ena är råmaterial och den andra är tillverkat gods. Och råmaterialet är det man lägger på det här viset allt eftersom man får råmaterialsbyggnader. Medan tillverkat gods istället hamnar framför eller ovanför den spelplan som tillhör den. Och just de här råmaterialsbyggnaderna, eller de byggnader som då producerar råmaterial, de är alltid gratis att spela ut. Det kostar en ingenting. Ja, bortsett från en del som kanske kostar ett mynt i sådana fall. Men inga resurser annars på det viset, utan resurser får man istället betala framförallt för de byggnader som då producerar tillverkat gods eller andra saker. Och det gäller då alltså att man har nog många resurser att betala tillverkningskostnaden som för en sådan byggnad står tryckt uppe i det vänstra hörnet på byggnaden. Vilken resurs den kräver och hur många av den typen av resurs i sådana fall. Så det är en av de sakerna man kan göra med det kort man har valt. Man kan helt enkelt bygga upp den byggnad som finns där på. Annars kan man också välja att använder det som en slags markering för att man har byggt en nivå på sitt underverk. Och då gäller det förstås istället att man har de resurser som krävs för det underverket eller för den nivån på underverket som den nivån kostar då. Slutligen kan man också bestämma att helt enkelt sälja kortet som man valde, kasta bort det från spelet och istället då ta 3 stycken mynt för det kortet. Och det här med resurser, det är hemskt enkelt att såväl avläsa som använda sig utav. För på ens spelbräde, och så även på många av de här spelkorten som sagt, så finns det en resurs avbildad. Och denna går då att använda till att bygga många av de här byggnaderna som finns på varje eller i varje tidsålders sån här kortlek. Kravet för varje byggnad, det finner man som sagt alltså i det övre vänstra hörnet i form av en symbol som då matchar någon av de här spelets 7 olika resurser. Alternativt att kravet helt enkelt är ett mynt som jag ju sa tidigare, eller rent av ingenting alls, varpå byggnaden alltså är gratis att resa. Vad de här byggnaderna sedan gör, det är att framförallt producera fler resurser, alternativt att ge en högre militär position, vilket leder till extra poäng för dig som spelare och minuspoäng för dina motståndare. Somliga byggnader, de ger dock enbart poäng, medan andra rent av förbättrar handelsförhållandena, då resurser går att köpa från ens grannar, alltså de spelare som sitter direkt till vänster och höger om dig. Det går att köpa resurser från grannarna för 2 mynt per resurs. Men det här är alltså ingenting som går att neka till heller, då resurser aldrig liksom spenderas i spelet. För resurserna, de är ingen förbrukningsvara, utan de kort som man har fästa vid sin stad som producerar resurser, de ger alltid utdelning till dig som spelare, såväl som de andra spelarna som är villiga att betala för sig, hur många de än må vara. 6 spelrundor senare, när alla spelare väl då har fått ta del av alla de här korten som kommer från en tidsålder och förbrukat dessa på det sätt som man nu själv har valt att göra, då är det liksom dags för en militär maktkamp spelarna sinsemellan genom att man räknar de sådana här vapensymboler som vissa av korten kan komma med i form av ett svärd, 2 stycken svärd och en sköld. Och de här vapensymbolerna kan även finnas på vissa av underverken ifall man nu har kommit till den nivå på underverket att man har byggt det. Om en spelare har fler sådana här vapensymboler än någon av sina 2 grannar, alltså de spelare som sitter direkt till vänster eller höger om en, då får han eller hon ett antal pluspoäng för detta. Pluspoäng som stiger för varje tidsålder. Har man däremot färre vapensymboler än grannstäderna, då tilldelas man minuspoäng. Och här ser ni pluspoängen liggandes. Men då tilldelas man istället minuspoäng per spelare som man liksom är underlägen. Blir det oavgjort i antalet symboler så sker ingenting alls. Därefter, när maktkampen är färdigställd, då går man vidare till nästa tidsålder genom att återigen då gå igenom ytterligare 6 stycken spelrundor med helt andra spelkort än vad man tidigare hade, och varje spelare tilldelas återigen då 7 stycken kort vardera, vilket kommer att tömma kortleken för den tidsåldern. Och som då den kortleken är rent generellt lite bättre än de korten från den föregående tidsåldern. Så då gör man så här tills man har tagit sig igenom alla åldrar, alltså 1, 2 och 3. Och då ska istället
Det räknas poäng efter den sista maktkampen. Poäng då får man från de specifika korten, vars poängsumma då står tryckt på korten i fråga, som i det här fallet med 7 stycken segerpoäng som är tryckta. Samt att man även får poäng från sina underverk beroende på vilken nivå man har kommit till. Och även från väldigt många olika specialkort där poängantalet kan bero på sådana saker som antalet sådana här blåa byggnader som man har i sin egen stad. Eller antalet byggda nivåer som ens grannar har i sina städer. Och mycket, mycket mer därtill. För att underlätta det här räknandet så medföljer ett sådant här litet block där man då fyller i hur många poäng som varje spelare får i de olika kategorierna. Flest poäng i slutändan, det är den som vinner Seven Wonders. Ja, och så blir man alltså en vinnare av Seven Wonders. Det här var ett väldigt kul spel för mig att få spela. Det var första gången jag egentligen hörde talas om det. Någon gång har väl kanske Seven Wonders som namn smyger förbi mig lite bara så här, alltså passerat mig lite snabbt bara. Men det är inget spel som jag riktigt haft ögonen på eller tänkt att undra hur det här är och velat skaffa det. Men när då de här killarna som äger World of Board Games sa att Seven Wonders var på gång med en ny expansion som alldeles nyligen skulle släppas, och det här fick jag höra för en vecka sedan, då tänkte jag det att jag måste definitivt ta och provspela det här spelet då, och framförallt också få förklara lite grann om expansionen, just därför att det är kul att få presentera så nya spel som möjligt i den här YouTube-kanalen. Och det är jag också glad att jag gjorde, för Seven Wonders är ett väldigt, väldigt kul spel. Det är lätt att lära sig, det går väldigt snabbt att spela, runt 30-40 minuter ungefär. Och det är väldigt varierande också. Som jag sa, så de här tidsåldrarna som innehåller olika kort, de har ju så många kort i sig, beroende då på vilka spelare eller hur många spelare man är med. Är man bara 2 stycken ska jag säga, då har man ändå en tredje stad som man liksom alternerar mellan att spela. Man agerar som den här tredje staden, den fria staden som den kallas för. Och det gör man väl, antar jag, för att det ska bli lite mera flyt just när det gäller resurserna i synnerhet. För att som jag sa så kan man ju idka byteshandel mellan spelare, men man gör bara det med sina grannar, alltså den som sitter direkt till höger och vänster om en. Och för att komma in lite mer resurser då i spelet, så antar jag att det är som mest därför man har den här fria staden när man är just 2 spelare. Så spelet är egentligen optimerat alltså för 3-7 spelare kan man då säga av den anledningen. Men oavsett om man nu är bara 2 stycken eller 3 eller rent av 7, så är det här ett hemskt kul spel att spela verkligen. Jag tog väldigt snabbt till mig av det här spelet, och det gjorde även mina vänner, tyckte att det var hemskt roligt verkligen. Och roligt, det var också expansionen till det här spelet som jag ska visa. Expansionen som alldeles nyss har släppt, som sagt, som heter Seven Wonders Leaders. Och precis som namnet Leaders så handlar det om att man har diverse ledare som man nu kan spela ut och använda sig av. Ledare som till exempel Caesar eller Nero, som vi ju känner igen då. Sådana här alltså riktiga ledare från förr i tiden. Och vad som är också extra kul just med det här och med expansionen, det är att man har rent av beskrivit varje ledare bara lite kort sådär, vem han eller hon var, ifall man inte har liksom den kollen på historia. Hur som helst, den här expansionen presenterar alltså ledare, och vad det exakt betyder, det är att alla spelare, bortsett från att ta del av de här tidsålderskorten, de här högarna som man får 7 stycken av, som sagt, då får man även ta del av 4 stycken ledarkort vardera som man kan spela ut. De är liksom som en slags byggnad kan man säga. De kostar resurser, eller rättare sagt, de kostar pengar att spela ut, att hyra, och ha deras egenskaper. Och det är väldigt, väldigt bra egenskaper naturligtvis. De är ganska kraftfulla. Man får därför bara spela ut en ledare per tidsålder som det är. Så 3 ledare kommer man att få ha sammanlagt om man nu vill det. Ledarna går dock även att sälja bort för 3 mynt styck. Eller så kan man rent av använda dem som en markering då för att man har byggt upp sitt underverk. Och expansionen kommer även, på tal om underverk, med ett helt nytt sådant. Och det är att man får bygga i Romarriket och kan då bygga upp Colosseum där. Så det är liksom den stora skillnaden. Det är de här ledarkorten, de här ledarna man kan rekrytera och som påverkar spelet ganska drastiskt, måste jag säga verkligen. För när jag väl körde expansionen med de här ledarna, så ja, det är som sagt, det
det blev väldigt, det gynnar en väldigt, väldigt mycket de här ledarna. Speciellt vissa av dem kan man tycka gynnar kanske mer än de andra, men de har försökt balansera det här ganska bra. Och det var faktiskt rätt kul att spela även med ledarexpansionen. Det blev som inte farligt mycket mer att tänka på direkt med de här ledarkorten, utan de bara, de sätter som en liten extra krydda på spelet. Jag tycker att Seven Wonders är ett jättebra spel som det står sig också, men expansionen som sagt lite extra krydda. Lite extra krydda för övrigt, det får man också av att de här spelbrädorna, alltså för varje underverk, jag ska säga att de går att vända på också. Har man spelat nog många gånger, då när man slumpar ut de här spelbrädorna, vem som ska få vilket underverk, då kan man även vända på dem för att få en liten förnyad spelplan. Att underverket man kan bygga kostar andra resurser då och ger även helt andra belöningar så att säga. Så det är kul att se hur man liksom har försökt förlänga hållbarheten på spelet helt enkelt med detta. Och ju även då med de här korten som man som sagt blandar och ger och tar ifrån beroende på hur många spelare man är då. Och det tillkommer även några nya kort till den tredje tidsåldern från expansionen som man också då blandar in. På tal om det här med tidsåldrarna och alla de här korten. Det var lite pinsamt att jag råkade glömma en sak där i min genomgång, nämligen att när, som sagt, när man har på sin spelrunda valt ett sånt här kort av de här sju som man börjar med. För som sagt, en spelrunda, eller spelet, börjar ju med att man delar ut sju stycken kort från tidsålder nummer ett till varje deltagare. Sen väljer man då ett av de här korten. Varje spelare väljer ett kort från sina sju som de har tilldelats, som man vill spela ut på ett eller annat sätt. Och sen lägger man ifrån sig de övriga korten som man inte vill ha. Jag glömde säga det som ni kanske såg i klippet, i den här lilla notisen, att man låter passera den här korthögen som man inte använder vidare till nästa spelare, till en grannen, alltså grannen till vänster, som då får välja från dina kort, liksom de korten du just hade, får grannen då välja ifrån. Så går det runt sådär hela tiden, så att man sitter inte hela tiden låst med de här sju korten man blir tilldelade i början av tidsåldern, utan man tar bara ett av dem, låter resten passera vidare till nästa spelare och så får man istället nya kort från spelaren som sitter till höger om en. Så det är väldigt kul spelmekanik just det där. Därför att är man ganska få spelare, då har man ju hyfsat bra koll på vad det är för typ av kort liksom som går runt. Och så försöker man planera kanske lite grann att om jag tar den här byggnaden nu som ger mig den här resursen, då om jag har tur när jag får tillbaka de här korten som jag har slängt bort, som jag gett bort till min motspelare, om jag har tur så kanske de korten kommer runt och så kan jag få ta det här kortet som jag liksom vet sedan tidigare att om det skulle vara hemskt bra att använda, men jag måste först ha den här resursen för att kunna bygga det, om ni nu kunde hänga med där. Men som sagt, jag ville verkligen bara lägga till det, alltså att när man har tagit ett kort från sina spelkort av de man börjar med, liksom, då låter man de resterande korten alltså passera vidare till nästa spelare runt hela tiden tills alla korten är slut. Så att man sitter inte låst med några spelkort, utan det passerar runt hela tiden och det ger ju också en hel del variation i spelet. Det var Seven Wonders det alltså. Seven Wonders som ju som sagt World of Boardgames.com har sponsrat mig med. Och i och med att det är de som har sponsrat mig med det här spelet så kör vi en liten kampanj på det här. Eller så kör de en liten kampanj på det här den här veckan. Såväl expansionen som grundspelet har de 10% rabatt på just nu. Om ni lägger en beställning då på worldofboardgames.com och lägger en deras spel i den här kundvagnen då kan ni skriva ett litet meddelande där, det finns en liten meddelanderuta. Om ni då skriver Konrad av och recenserar så förstår de att ni har sett den här recensionen och att det är därför ni vill köpa spelet. Och då får ni ju alltså 10% på spelet. Oavsett om ni köper bara expansionen, bara grundspelet eller både och, så är det 10% rabatt som man får. Är det så att man bor här i Umeå eller har vägarna förbi och vill gå in till World of Board Games egen lilla butik som finns här, då kan man ju helt enkelt säga det till dem att om jag har sett den här recensionen som Konrad Dagård recenserar har lagt upp, och så får man 10% där direkt i butiken också. Det var allt som jag hade för den här veckan. Oh, en snabb inflik förresten. Spelet finns med svenska regler, jag ska bara säga det. Vilket naturligtvis också gör att det underlättar en hel del när man ska lära sig spelet. Jättestor bonus. Spelet är kul som det är, det går snabbt att lära sig som det är, det är snabbspelat som det är. Men just att det faktiskt finns regler på svenska och så även finska och
engelska är det, gör ju att man lär sig inte snabbare när man ändå har sitt modersmål. Men som sagt, det var allt för den här gången. Seven Wonders är ett jättekul spel, jag rekommenderar det verkligen. Och jag hoppas att vi kan ses snart igen i ett ny recension med Konrad Ago recenserar. Tack för mig för den här veckan och vi ses snart igen.